Nu ska vi visa vår fina båt. Och här framme, vad kan vi göra här i världen? Jag kan hoppa. Här ska vi hoppa. Där kan du också hoppa här. Ja. Jag går ut för kanarna. Vad här uppe här, så är det här. Härligt! Vad brukar vi göra här? Här brukar vi bada. Här brukar vi bada, ja. Just det, nu har vi vår sup och lite grejer. Oj, här är fullt med fiskar. Oj, oj, oj. Här har vi ett fina lilla matbord. Här har vi precis druckit en pina colada kan man säga. Spelbord. Vårt fina kök. Var är dina dockor? Nej, det här är du sover. Vad fint du sover. Är det dina dockor där? Oj, vad fint. Vaknar du upp här hela varje morgon? Titta ut med fina fönster. Ja, och där har vi. Ja, då skulle du lägga det där bara som... Där brukar jag lägga. Ja, åker man på toa här eller? Där borta. Okej, då vet jag. Och där går det här. Här sitter Hugo ibland och gör till skolan här nere. Mm. Ja. Och här, här sitter du och simmar. Jag brukar rita. Här ser man ibland fiskar eller hannes. Det är så under båten. Här är det en del fisk. Va? Du ritar kaninen. Du ska visa kaninen. Åh, oh, den är påskar. Vart där bor du? Här finns en dusch, man kan duscha. Fantastiskt. Det finns ett fönster. All right, vad ska vi med visa? Kylskåp, frys. Ja, oh, det är rätt mycket mat kvar där. Reservmaten. Där har vi lite små lyckor där för lite för barn. Okay, det finns mat även under soffan här. Vad är det för spel som är igång? Ja, vad gör du där då? Ganska bra. Pappa har en egen toalett. Så så här. Här är han. Och har ni också en egen toalett på andra sidan? Ja. Men ni har du också? Ja. Eller en liksom större dusch här. Just det. Fint, här. Den svenska flaggan är uppe, ja. Äntligen hittar vi den. Och så kom den upp. Kolla så fint. Här är det.